Industri 4.0 är att man använder massor med data. Allting är uppkopplat och det gör att man vet hur alla maskiner, alla processer och alla produkter mår hela tiden. Och då kan man styra allt mycket bättre. Man kan göra individuella produkter och hitta fel och hitta på en massa nya saker. Och idag är jag på forskningsinstitutet Sverea där man forskar just på vad man kan hitta på. Jag ska prata med Elis och Sandra på Sverea för att ta reda på hur Industri 4.0 kommer att påverka oss i framtiden. Istället för att prova dig fram, du kan simulera hela processen i din dator och se vad händer i alla de här stegen. Och det kan man göra i och med att man kan planera på ett nytt sätt, koppla ihop saker. Det här är ju framtiden för den tillverkande industrin. Och en fördel som man säger med Sverige är att vi har en väldigt bra och stabil energiförsörjning. Mm. Så bara där är det liksom en hygienfaktor för att kunna bygga ny industri. Och vad händer om det blir strömavbrott då? Ja, då är det kört. Då kommer ingenting att fungera, va? Så med Industri 4.0 kommer vi att vara ännu mer beroende av el. Men vi kommer också att kunna göra allting mer effektivt. Mer av mindre, helt enkelt. Och nu ska jag prata med Sandra Roos som är doktor i miljösystemanalys och forskar just på vilket som är det bästa sättet att använda resurser. Det här med att mäta, det tycker jag kommer igen hela tiden när vi pratar om både er forskning här och Industri 4.0. Ja, men vi behöver ju data. Och att man kan kommunicera exakt den informationen från ett tidigare steg. Så man vet vad man har gjort med ett material, man vet vilka behandlingar det har genomgått. Det är det som Industri 4.0 kommer bidra till, att vi blir mer energieffektiva. Sverige är ju ett föregångsland, vi både är energieffektiva och vi har en väldigt fossilfri elmix redan idag. Det är verkligen en revolution på gång, en smart och effektiv revolution. I framtiden kommer industrin att vara uppkopplad. Och den nya tekniken och digitaliseringen medför ökad flexibilitet, kortare ledtider och individuella produkter. Men det ställer också krav på en stabil elförsörjning.